Hej. Nu ses. Och det regnar typ. Jag tänker på att det är höst. Och jag köpte lite saker som en öl och en skog och så. Jag har sen jag har frågat när förlorar du då? Och jag ska svara på det nu. Ja, jag förlorade 13 december. Ah. 13 december. Alltså borde jag säga. Så. Ja. Så är det.